Bang Neng Cancing ya Babe. Ketemu lagi sama Poika dan Heidi. Ya Bang Neng, Poika mau bikin vlog. Ini adalah vlog hari pertama Poika kerja dan harus ninggalin Heidi 6 jam di rumah sama papanya ya Dek. Itu sama papa ya di rumah ya. Mama kerja ya. Agak berat sih hati meninggalkan, tapi ya di Swedia itu kan emansipasi apa ya, harus sama gitu. Jadinya kemarin Poika cuti setahun, sekarang Bangsa Benih cuti 6 bulan buat jagain Heidi ya. Jadi ya alhamdulillah sih, Bangsa Benih udah belajar sedikit-sedikit cara ngasih makan, cara ajak main gitu ya Dek. Jadi hari ini Poika kerja. Jadi sekarang Poika lagi bikin ngasih sarapan dia dulu. Dia sarapannya itu bubur gandum sama roti. Jadi ya kita bangun ya. Nanti kita lagi vlognya. Poika mau ngasih sarapan Heidi dulu ya. Habis itu langsung siap-siap berangkat kerja. Cipok. Halo Bang Neng Cancing ya Babe. Sekarang Poika OTW ke tempat kerja karena Bangsa Benih cuti. Jadinya Bangsa Benih nganterin, bawa Heidi juga di sini. Aduh, berat banget sih Dek, Mama ninggalin kamu Dek. Heidi, aduh, goyang-goyang lagi. Heidi, Tita, hey. Kamu yang ganteng ya Nak? Ganteng sama Papa ya. Ya, jangan rewel ya. Oke. Heidi. Hey. Gelap cuy, padahal sekarang tuh jam 8:30. Mereka kerja dari jam 9 sampai jam 3 sore. Nah, sekarang terangan. Nah, mereka tuh kerja dari jam 9 sampai jam 3 sore. Terus nanti jemput sama Bangsa Benih sama Heidi. Jadinya aduh, kok dada ini ya. Dada apa ya, agak berat dada ini, kayaknya nyesek gitu. Dah. Pokoknya begitu bayak. Pokoknya hari ini kita sangat berat hati meninggalkan Heidi di rumah. Tapi mudah-mudahan Bangsa Benih bisa ya. Bangsa Benih bisa ngerawat Heidi, bisa ngajak main, yang penting ngajak main yang bener. Kadang soalnya Bangsa Benih tuh kadang dia masih kaku, dia bingung, anak nangis dia apain gitu. Dia belum lancar banget. Paling kata dia ya udah kalau nangis nanti saya ajak jalan-jalan keluar gitu, naik stroller katanya gitu kan. Ya udah kita lihat aja nanti, mungkin nanti pas Poika istirahat Poika telepon gimana mereka gitu kan. Anaknya sih anteng tuh, cuma tadi pas lagi rapi-rapi pakai baju jaket segala macem, ogah dilepas, maunya digendong baik bocahnya. Ding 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 ding. Sekarang ini tanggal 24 ya Bang Neng ya, tanggal 24 Januari. Jadi masih keadaannya tuh ini -1 derajat. Wah. Subscribe Bangsa Benih Live. Tuh. Ini jam 8:30 pagi. Seperti ini ya Bang Neng ya. Kita habis buang sampah. Terus nanti rencananya itu mereka tuh mau bikin jalanan baru. Jadi nanti di tempatnya Poika tuh bakal ada bis, sejam sekali ada bis tuh. Mereka mau ngebangun jalanan baru tuh. Jalanannya bakalan ke sono.
tempat buang sampahnya Poika di sini nih, kalau buang sampah di sini. Gitu. Tuh. Ini buat belokan bis. Anteng sih bocahnya tuh. Heidi. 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 Ya ada bangannya ya. Nah, nanti kita lanjut lagi vlognya. Oke, cepok-cepok. Poika udah selesai kerjanya. Sekarang lagi dijemput lagi ya Bang Saben nih. Alhamdulillah katanya sih Bang Saben nih bisa jagain Heidi. Terus nggak nangis. Sekarang Heidinya malah tidur pas jemput mama. Tuh. Tidur lagi. Ya bagus deh, si abang bisa jagain si Heidi ya, jadi nggak terlalu khawatir. Tadi sepanjang kerja tuh mikirin baik gimana ya di rumah ya, nangis nggak ya bocah ya, dan alhamdulillah sih katanya nggak nangis. Jadi ya udah, kita kita lanjut lagi nanti vlognya ya. Kita sekarang lagi OTW pulang dulu. Oke abang nih, cepet-cepet. Halo Bang Nen Cancing ya Babe. Poika lagi tempat kerja, lagi istirahat. Ini hari kedua Poika ninggalin Heidi. Tadi dia tidur di mobil dan gak tahu nangis apa enggak sampai rumah. Mumpung lagi istirahat, Poika mau nelfon Bang Saben nih. Jadi kita telepon yuk Bang Saben ya sekarang. Oke. Ini tempat samling, kumpul-kumpul anak-anak di sini, nanti ngumpul-ngumpul nyanyi-nyanyi segala macem. Tempat istirahat sih ada, cuma penuh, jadi Poika di sini aja, sepi gitu kan. Tuh dikasih kayak main-mainan gitu, jadi Poika minta di sini aja istirahatnya, karena di personal tempat mereka istirahat tuh lagi banyak orang, jadinya daripada banyak virus kan, kita menyendiri aja gitu. Ya udah Poika mau nelfon Bang Sani dulu ya. Hej det. Mamma. Hej det. Hej. Mamma. Gick det bra? Allt har gått bra älskling. Men nej, inte allt har inte gått bra. Vi har fikat.
Hon har sovit i bilen och sen har vi fikat och frukt. Men hon vill inte äta så mycket frukt. Och sen så skulle jag ge henne mat, lunch, men hon har inte ätit. Jag värmde först din mat från igår, vill hon inte ha. Så då tog jag det sista i lasagnen och det vill hon inte heller ha. Så att jag tänkte att hon får leka lite här och sen så ska jag gå och försöka igen och äta. Okej. Oj, det är blod! Det är blod! Nej, det är inte blod. Det är färg. Hon har lekt med några pennor här. Heidi. Inte äta på pennor, okej? Hej, Heidi! Ngapain? Itu ingus. Ingus. Hej. Hej. Nej, inte äta på pennor. Då blir du gul nästa gång. Ta bort den då. Och leka annat istället. Vi ska leka annat, Heidi. Vi ska leka annat. Kom. Oj, kom. Vi ska leka annat. Vi ska inte leka här. Så. Hej. Cilik. Ba. Sayang mama. Sayang. Mama. Mama kerja, Dek. Ska vi prova att gå tillbaka till köket, Heidi, och äta lite? Ja. Ska vi tvätta lite på dina läppar också med papper som finns här. Har du lite paus, älskling? Ja, jag fick rast 30 minuter. Okej. Så, vi får sitta lite här. Har ni varit ute? Nej, inte än. Jag tänkte vi skulle äta först, men det blev lite problem med maten. Ska vi prova att äta lite Heidi nu? Vi börjar med lasagnen. Nu går det bra. Bra att mamma ringer. Tack, Varma mamma. igen då, kanske den är kallt. Ja. Kan jag blanda? Nej, jag ska inte blanda. För att hon är lite besvärlig. Så... Ta mer lite mat, älskling. Öppna mer burk. Vi värmer lite igen. Vill du Mam. dricka lite? Är det mam? Ja. Jag kan sätta den med gummisnoddar. Så kan vi se bordet också. Ska vi tvätta lite då medan vi värmer? Vi tvättar lite. Så. Det är lite roligt att äta färdigt. Så. Det är varmt kanske. Vänta lite. Ja, det är lite varmt. Vi måste vänta lite. Det var för liten, älskling. Ta mer mat. Ja. Det var för liten. Ja, det är för lite. Men jag har också din mat från igår. Jag tänkte vi börjar med det här och när man kommer igång kanske hon vill äta den också. Okej. Men nu åt den i alla fall. Förut så försökte jag många gånger och hon vill inte stoppa in den. Men de kanske är hungrig nu. För det har gått 20 minuter i alla fall till. Titta. Bra, va? Det är varmt kanske, älskling. Jag älskar dig med älskling. Du är duktig som kämpar. Jag försöker ta efter kanten så känner jag så. Kom här då. Hej, Eddie. Mam.
Ah, Hon har matat mig förut också. Hon sa man och hon stod över mig. Frukt förut. Man. Man ska vara... Eddie. Mamma, titta på dig. burung. Burung. Fåglar. Burung. Fåglar. Ohoj! Ja. Oke, vänta lite då. Vi väntar lite. Kanske kan ge henne bröd till sallad om hon vill inte mat. Ja, jag får prova bröd då. Ska hon bara ha smör eller kan hon äta rullkalkon? Rullkalkon. Har vi det? Rullkalkon. Jag var på vägen hem, vi har åkt förbi Lidl och köpte mer filmjölk. Då köpte jag också kalkonskivor. Okej, prova då. Ja, vi kan prova det då. Det är lättare. Ja, mamma jobbar. Du måste äta lite. Du har inte ätit så mycket, du har bara ätit lite frukt. Du måste äta riktigt, på riktigt. Så nu gör vi bröd och så får den kalkon också. Eller du kan göra den indonesiska maten den, Promina. Ja, det kan jag också prova. Vill du bra? Okej. Pappa. Har det gått bra annars idag? Mm. Ja. Så är det, varsågod. Ja. Vill du ha bröd så gärna? Eller? Ska vi prova en rullkalkon också? Här har vi en kalkonskiva. Har du gott? Titta. En rullkalkon. Lägga på bordet kanske. Lägga på bordet. Så. Nej, man kan inte släppa smörgåsen. Nej, Nej, det går illa med. Jag måste också äta lite. Om du äter den så äter jag min mat som är kall nu. Jag värmde också mat förut. Jag har också funnit på. Hedi. Mama kerja lagi ya. Hej du, mamma pratar. Ska vi säga hej då? Ja. Ska vi säga hej då till mamma? Dadah. Hej då. Dadah. Mika, mamma. Dadah Hedi. Hej hej. Bye bye. Mika. Bye bye. Dadah. Vi kommer 3:00 och hämtar dig. Hej då. Hej hej. Ya, Abang Nen cangcingnya Babe. Jadi itu skit video lagi nangis jadinya tuh.
video selama Hedi ditinggal sama saya ya, buat kerjaan. Jadinya ya begitu dah. Pokoknya terima baik deh ya. Pokoknya jangan lupa di like, di share, subscribe, terus nyalakan loncengnya. Nanti lagi bakal ada video-video selanjutnya ya, supaya baik sama Hedi. Oke, gue cepet-cepet.